Ja, Jorma, hur kände Saigon Pepper ikväll? Ja, jättefin och jättepigg och just då första varvet och så lite sakta och så annars så jättefin idag. Vad hade du för tankar inför loppet? Idag innan jag just då tyckte det var bra lopp och jag möter hela tiden och bästa hästen och kultivisen och hästen nu inte här loppet och normal hästen och tyckte var nog ganska lätt och idag. Och väl i ledningen så var det ingen fara? Nej, jag korsade direkt och bara framåt och efter sen var nog mycket enkelt. Märker du stor skillnad på honom när det är vinter? Här hästen, ja, det fungerar bra och köra många år och vinter och också. Han passar köra vinter och bra. Stort grattis, Jorma. Okej, tack.